Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni kanske hör så håller jag på och brygger kaffe. Alltså det är den bästa smaken på hela dagen. Jag har suttit och hållit på med en årsbok som jag gör. Jag har gjort så här att varje månad under 2021 så har jag lagt undan bilder som, ja, alltså på saker som jag har fotat, som jag har gjort, som jag liksom vill komma ihåg. Så jag har lagt in det i mappar och sen så ska jag framkalla en bok med alla de bilderna i. Så det har ju resulterat i att jag har suttit och redigerat en massa bilder. Och det har ju varit en massa bilder på mig. Och alltså jag kan säga sån himla stor skillnad på alltså min hud nu och för ett år sedan typ. Och typ hela våren. Mina porer syns så himla mycket mindre nu. För innan så kunde man liksom se, alltså verkligen se så här svarta prickar, alltså jättetydligt. Men det gör man faktiskt inte mer. Så jag kan verkligen se att min hud har blivit så himla mycket bättre. Och jag gjorde ju microneedling. Så det har ju bidragit till det. Och sen då även hudvårdsrutinen som jag har nu funkar så himla bra för mig. För när man bara sitter så här och tittar så är det ju lätt att inte se någon skillnad, för att när jag kollar så här så tänker jag fortfarande åh gud vad mycket porer som syns och vad min hud ser ful ut och bla bla bla. Men när man då ser före så kan jag ju verkligen säga att min hud har blivit jättemycket finare. Idag så ska jag faktiskt ha en livestream på kvällen, så jag ska bara ta en bild till det och göra en visningsbild så att det ser lite inbjudande ut. Och så måste jag även så här schemalägga den på, jag använder ett program, Streamlabs, och där kan man schemalägga streamen innan, och då ja, skriva titeln och när den ska börja och lägga till en visningsbild och sånt. Så jag behöver fixa med det nu på morgonen så att det är klart, för att jag tänkte att jag ska ha streamen mellan 19 och 20. Det kanske blir lite längre, vi får se. Men den ska börja klockan 19 i alla fall. Det har varit lite så här halvkomplicerat med livestreamen, för att jag har ju ingen så här bra kamera att livestreama med. Jag kan liksom inte koppla min kamera till datorn och sånt, så jag kan inte använda kameran jag filmar med. Och det enda jag har då, det är webbkameran på datorn. Men sen så vill jag inte livestreama här inne för att Sebbe sitter och spelar här. Och sen alltså bakgrunden här är hemsk. Jag vill inte att någon ska se det här kontoret. Men Sebbe har en MacBook Air som jag då har tänkt att jag ska använda. Sen kommer det ju vara mörkt så att jag kommer behöva använda mitt sånt här, en sån här ringlight som jag har i badrummet. Ja, och så ska jag sitta i vardagsrummet. Men sen så hade jag också problem med att jag har ingen, alltså ljudupptagningen på datorn är inte bra så att jag vill inte använda det. Så då behöver jag använda mitt söndriga headset. Alltså det är så sönder, det hänger ut, ja, alltså ja. Men jag behöver ha det för att det är mikrofon och det är bra ljud i mikrofonen. Jag har ju bara livestreamat en gång innan så jag är ju liksom inte, jag vet knappt vad jag gör. Men jag måste fixa den här visningsbilden i alla fall. Alltså hon är så stor. Hon täcker hela dig. Ska du mysa med kameran? Oj, nej Siri. Vadå? Kolla så blött det blir här på kameran. Kolla här som hon nös. Ser ni? Det är helt blött. Mysigt. Mysigt. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vi ska faktiskt ta och äta lunch. Vi har lite matlådor från maten vi gjorde igår. Och sen efter det så ska vi faktiskt åka och handla. Vi ska först köra till Icat i Mariastaden för att vi har ett pantkvitto. Där bodde vi innan, i de lägenhetshusen där. Vi ska bara köra och kolla på vår gamla lägenhet. Det var här vi bodde. Andra va? Nej, första. Nej, det var den. Det är någon som bor där. Där bodde vi. Precis där. Mm. Och där bor faktiskt någon. Mm. Vi är faktiskt en snabbis på Ikea för att vi ska köpa möblen som vi ska i sovrummet. Men ni får se mer av det i nästa video. Alltså jag blir alltid så superstressad på Ikea. För att det är alltid någonting konstigt när man ska betala. Som idag tog vi så här, man kan scanna i appen. Och tänkte att ah, men det är snabbt och smidigt liksom. Men nej, inte om man skulle betala med presentkort, för det gick inte att göra själv. Så då fick vi liksom så här kalla dit någon stackars stressad kille som fick stå och skriva in alla presentkort manuellt. Och sen så när vi skulle gå ut så får man ju en QR-kod. Men på appen stod det så här: ska du gå ut nu typ? Så tryckte jag ja, gå ut. Men då försvann QR-koden så vi kunde inte komma ut. Och så kom det någon annan som bara, ja men du får kvittot på mailen. Jag har fortfarande inte fått kvittot på mailen. Men vi fick bli utsläppta i alla fall. Så det var ju snällt. Nu ska vi i alla fall till ÖB. Jag ska köpa ett stylingverktyg. För att jag ska ju klippa håret imorgon. Så det jag kollar på fanns på ÖB. Och så ska vi köpa läsk. Tyvärr så hade de bara en där det inte är någonting i. Men där ligger massa framme som folk har packat upp. Men jag vill inte riktigt köpa dem. För att de såg jävligt slitna ut. Ja, för att den var ju här. Och ni ser, här ligger ju, det är ju den här. Men den är ju helt så här sliten. Så, nej. Jag vet inte ens vilka delar som ska med i den. Så det skiter vi på. Nu ska vi köra till sista destinationen, Maxi. Vi ska handla mat. Och så ska vi se om de kan ha den stylinggrejen på Maxi. För de har ju faktiskt såna grejer. Jag har kollat innan på Mediamarknaden och Nät, Elgiganten. Det var slutsålt överallt. Folk är dumma i huvudet. Det är man liksom så här medveten om. Men man blir liksom bara mer och mer medveten om det så fort man är på ett sånt här ställe. Det var en person, ni ska få se, här när man kör in. Så skulle den personen köra in och parkera här borta. Då stannade den här framme för att det var bilar som skulle ut. Stod där hur länge som helst istället för att köra runt om så här. Så att alla andra kunde komma in. Istället blev det stor kö över hela gatan här. För att den personen inte kunde flytta på sig. För att den personen tvungen skulle parkera här bakom den bilen. Det är därför jag aldrig vill lämna min lägenhet. För man måste vara med om såna här. Eller typ alla som inte kan läsa klart och tydligt på den här ingången att där står max 3 personer i snurran. Man står och väntar utanför för att andra går in. Då tränger sig folk förbi och går in ändå. Då är jag nära på att mörda. Mörda! kommer ni så här få se en dokumentär om mig i huvudet på en mördare. Och någon gång kommer jag bara tappa det och bara döda någon. För jag blir så jävla arg. Så... Jag sitter i rätten, va? Varför gjorde du det? Jag blev så jävla arg. Jag blev gjort det Kulppaket. Så håll utkik på Viaplay. Snart kommer ett avsnitt på mig. Jag ska bara packa in maten, så ska vi ner igen och bära upp möblen som vi köpte. Okej, let's go. Jag satte på den. Let's go! Här har vi Mario! Jag gör det, för jag klarar inte att lyfta det, men du är ganska svårt. Jag vet inte, jag orkar inte bära någonting till. Nu ska jag göra en sak som jag har skjutit upp jättelänge. Och det är boka tid för att förnya recept på mina minipiller. Jag har skjutit på detta jättelänge för att jag hatar sånt här. Har nyligen kontrollerat ditt blodtryck, ja. När gjorde du det sist ens? Under tiden som jag väntar på den där tiden som jag fick. Var är mitt hårband? Det vet jag inte. Men jag ska röja undan lite i sovrummet. För som jag sa innan, jag ska fixa här till helgen faktiskt. Så det kommer ni få se i nästa vlogg. Men jag behöver plocka undan här lite. Som ni kan se så ligger en massa skit här. Jag behöver dammsuga lite. Det är jättemycket katthår där. Så att det värsta är borttaget. Sen så tänker jag ju att jag ska försöka flytta på sängen och verkligen alltså storstäda här. Innan jag flyttar in den nya byrån och sånt. Hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat, drinking wine until the dawn. Nu när jag ändå håller på här i köket ska jag fylla på lite saker. Vi har köpt ny O'boy för att den var slut. Och sen så köpte jag kaffe för min kaffe är så slut. Så jag ska hälla över dem i våra fina bokar. Jag vet att kaffe ska förvaras i sin förpackning eller mörkt. Jag vet. Jag får alltid kommentarer om det när jag har det i min genomskinliga bok. Men alltså, jag märker ingen skillnad på smaken när jag har den i skåpet i en mörk bok. Jo, hej! Ormet, kom! Åh! Eller när jag har den liksom i den genomskinliga boken. Och jag går igenom mitt kaffe ganska snabbt. En kaffeförpackning håller inte jättelänge för mig. Jag sitter och håller på lite med den här årsboken. För att jag har ju bilderna sparade på datorn och sen så lägger jag in dem i Lightroom. Och sen så använder jag en så här preset som jag själv har gjort. Sen så skickar jag över dem till mobilen. Och där redigerar jag dem i en app på mobilen som jag tycker om att använda. För att jag tycker det blir bättre än när jag sitter och använder Lightroom på datorn faktiskt. Men nu har jag kommit in på maj. Och alltså jag längtar så himla mycket tills det blir fint väder igen. Och man kan ha lite varmare kläder på sig och solen är framme. Kolla här så söta. Det var innan vi skulle flytta. Siri ligger och sover på flyttlådan. Ska jag kolla Kry här bara. 39 minuter tills videosamtal börjar. Jag tror nu vi ska börja på maten också. Sebbe ska göra carbonara. Ska bli så gott. Jag är så taggad på det. Hans carbonara är jättegod. Det var skitgott. Eller hur? Mm. Det var jättegott. Mm. Varsågod. Vad duktig du är. Tack, tack, tack. God kväll. Hej. Ja, jag vet ju hur lång jag är. 1,67 där runt om. Ja. Nej, 80 skulle jag nog tro. Någonstans där omkring. Mm. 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 Nej. Mm. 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 Ja, tack detsamma. Hej då. Nej, men han bara, du har inte fyllt i din vikt och längd. Jag bara, nej, alltså jag vet ju inte vad jag väger. Nej. Så han bara, vad väger runt 60 kilo? Jag bara, nej. Jag bara, runt 80 kanske. Han bara, du är övervikt. Du måste gå på ett samtal med din barnmorska. Du måste gå ner i vikt. Jag bara, vet du hur fet du är själv? Vad fet? Han sa att han får höra. Ja, du kvinnan, man får väga 6 kilo. Nej, inte 6. Du får väga 45 kilo. Nej, väger mer än det är det inte okej. Nej, då är det fan inte. Vad fan ska min barnmorska hjälpa mig med min vikt? Du ska gå ner i vikt. Sluta ett. Ja, jag undrar varför kvinnor har så mycket ätstörningar faktiskt. Ja, eller hur? Jag tycker det är konstigt. Fattar inte det. Alltså jag har typ spillt ketchup i hela ansiktet när jag ätit. Alltså jag blev faktiskt lite både arg och irriterad för det här samtalet. För alltså jag tycker faktiskt inte att man beter sig som den personen gjorde. Men han, alltså han släppte inte det. Han bara, det är övervikt. Du måste kolla upp det, du måste ta kontakt med din barnmorska, du måste kolla upp det. Jag bara, mm. Och han gav sig inte, han sa det hur många som helst. Det är inte hälsosamt att vara överviktig. Jag bara, mm. Han bara, alltså han gav sig verkligen inte. Och han bara, det är inte bra att använda preventivmedel vid övervikt. Alltså för det första, vad har man för alternativ? Finns det något annat alternativ? Nej! Det gör inte det. För det andra, alltså man säger inte så till människor. Alltså man kan inte räkna ut hur någons hälsa är beroende på vad någon väger. Alltså han vet ju inte vad mina 80 kilo är. Han såg mitt ansikte. Han vet inte om mina 80 kilo är. Jag tränar på gym 7 dagar i veckan. Bygger muskler. Jag är ett muskelberg. Om jag hade gjort det är jag ganska säker på att jag hade legat på typ stabila 90 kilo. Och liksom, alltså man kan inte räkna ut är någons hälsostatus beroende på vikt. Jo, om jag hade sagt att jag vägde 230 kilo, då kan man ju dra parallellen med att ja, ingen ska väga så mycket. Eller om jag hade sagt att jag väger 35 kilo, ja, då kan man också säga att det inte är hälsosamt. Men liksom 80 kilo, alltså 80 kilo kan säga så olika ut på olika personer. Liksom jag vet om att jag är tjock, men liksom jag bryr mig inte för jag vet att jag lever ett hälsosamt liv. Jag lever ett mycket hälsosammare liv nu. Jag äter mycket hälsosammare. Jag rör på mig på ett mer hälsosamt sätt. Jag har ett mycket mer hälsosamt relation till mig själv och min kropp och till mat och till träning. Än vad jag har haft när jag har varit mycket smalare. Så liksom ens vikt spelar ingen roll. Och jag tycker det är så jävla oprofessionellt och alltså rent ut sagt, alltså jag förstår inte hur man kan sitta och pracka på det så här. För liksom som jag bryr mig inte. För att jag vet ju om att jag mår bra så som jag gör liksom. Min vikt påverkar inte min hälsa. Jag vet om det. Men någon annan som mår väldigt dåligt över sin vikt, att sitta och höra på det, alltså jättebra att säga så till en ätstörd person. Liksom jättebra om han hade sagt det till mig för typ 4 år sedan, då hade jag inte ätit resten av året liksom. Så, nej men alltså jag förstår inte hur man kan jobba inom vården och vara ett stort as. Det är bara det jag vill få fram. Jag förstår inte det. För det är liksom så här. Han kan omöjligt veta om det är övervikt på mig eller inte. För som sagt, alltså ens vikt kan se så olika ut på olika personer. Men jag fick ett nytt recept på minipiller i alla fall, så det är ju skönt. Jag tror inte jag kommer hämta ut dem på något apotek, för att det är så lång kö till alla apotek. Som när vi var på Maxi idag, och det var inte så kul. Så jag tror att jag ska beställa, så då blir det typ bara så här 3 dagar jag utan mina minipiller. Och alltså om vi ska vara helt ärliga, ibland går det 3 dagar emellan att jag tar dem i vanliga fall. Jag är väldigt dålig på att komma ihåg det. Men det jag vet i alla fall, det är ju att jag vill ha exakt, fuck, den finns inte. Nej, för jag vill ha exakt den jag får utskrivet. För att jag har testat de andra som ska vara så här samma innehåll, men det är ett annat märke. Men de funkar inte alls för mig, utan det är bara den sorten som fungerar bra för mig. Det var ju ett jävla skit. Han skrev inte ut dem jag har haft innan, så jag kan inte välja dem. Fick man höra att man var tjock i onödan. Jävla skit. Vet ni vad? Jag var faktiskt duktig och bokade ett nytt möte klockan 22.20 idag. Så att det blir gjort och jag får det överstökat. Och när jag skrev in läkemedelsnamnet så skrev jag vill ha exakt denna. Så ska jag säga det också, att det är den jag vill ha utskrivet. För jag, alltså som sagt, jag vågar inte chansa. För även fast de säger att det typ är samma aktiva ingredienser, så fungerar de olika. Så är det bara. Så förhoppningsvis så blir det rätt nästa gång. Nu ska jag försöka börja förbereda lite inför min stream. Jag har ju tänkt att jag ska sitta här. Så jag tänker att jag ska ha den här jävla lampan här och datorn där. Så får jag sitta på golvet. Nu har jag i alla fall hela setupen fixad. Det är inte perfekt. Alltså jag stör mig som fan på att min webbkamera är så dålig kvalitet. Men what to do. Jag tror nog att man kan stå ut ändå. Jag tror i alla fall att ljudet är bra. Nu ska ni få se någonting jättesött. Men också någonting som jag hatar. Att katterna gör så här. Titta här. Helt borta. Gud, alltså det är så mörkt. Jag kanske skulle ha det tänt någonstans. Jag brukar tända här i hallen. För det ljusar ändå upp lite. Okej, nu har jag typ helt tappat bort mig här på maten. Jag brukar alltid få upp alltså, så här, goda matvideos på min TikTok. Jag är färdig med live nu. Jag höll ju på mycket längre än vad jag hade tänkt. Jag tänkte ju mellan 7 och 8. Men alltså en timme gick så himla snabbt. Så det blir mellan 7 och 9:05 typ. Men alltså min live var helt fuckad. För alltså där jag hade satt så här chattboxen, den kom inte upp där jag hade satt den. Så att det såg jättekonstigt ut. Så jag får försöka fixa det tills nästa live. Det är jättekul att ha live med er. Och det är jättekul att ni skriver saker och att vi kan umgås lite utanför mina vloggar. Jag tror jag ska duscha nu. För att jag hade ju det här Kry-mötet. Det var 20:10. Så jävla sent. Då var jag typ sova. Så jag tror jag ska hoppa in i duschen, duscha och ta på min assköna pyjamas. Jag har gjort mig redo för... Oj. Så startar man tydligen serie. Jag har gjort mig redo för samtalet i alla fall med AirPods. Det är 3 minuter kvar. Ska jag smörja in mina fötter? Hej! Ja. Ja. Ja, det stämmer. Jag hade ju ett annat samtal idag med någon annan. Men han skrev ju inte ut de tabletterna som jag hade skrivit. Och jag vill gärna ha samma. Utan han skrev ut några andra. Ja, men jag vill gärna ha exakt samma. Fast man kan ju välja själv, för det har jag gjort, för jag brukar alltid få ta dem som är dyrast för att jag vill ha exakt den sorten. För att de andra funkar inte för mig. Ja, jag får massa blödningar som jag inte vill ha och jag får sämre humörsvängningar och sånt, så jag vill gärna ha de som jag har haft innan. Vad sa du? Ja, precis. Och det är den jag vill ha. Det var inte den jag fick utskriven. Ja, fast jag har ju gjort det och nu har jag ju testat det innan. Så jag vill ju gärna ha samma. Ja. Alltså vad är det för jävla idioter de har anställda på Kry? Alltså jag har faktiskt aldrig haft några problem. Alltså innan, det har alltid varit alltså trevliga och bra människor. Han här blev skitsur bara för jag sa att jag märker skillnad på dem. Alltså han är en fucking man. När han har tagit p-piller kan han ju komma tillbaka och berätta hur det är. Idiot. Nej, men alltså man blir bara så jävla frustrerad när man liksom så här har en anledning. Bara, alltså kan det inte vara nog med att jag bara, ja men jag vill ha exakt samma som jag har haft innan. För att det funkar bra för mig. Alltså varför kan man inte bara, ja okej. För det är inte så att det är inte han som betalar mina mediciner. Jag får ju fortfarande, alltså man får ju alltid upp det billigaste alternativet. Så får jag ju välja det dyra för att jag vill ha det läkemedlet. Det har ju inte han med att göra. Alltså han sa att han skulle se om han kunde markulera det förra receptet. Och sen skulle han ringa mig igen. Hej. Mm. Ja. Ja, tack så mycket. Hej. Ja, nu fick jag rätt. För alltså grejen med det är att jag fick ju inte utskrivet någon av de här som kommer som alternativ till den här. Utan jag fick en annan. Men det löste sig i alla fall. Woop, woop. Sebbe ska faktiskt sova här i sängen hos mig i natt. För att jag saknar honom. Så jag har sagt till honom att han får sova här i natt. Han behöver inte sova på soffan. God morgon. Idag har jag den godaste frukosten. Vi har ju köpt rostbröd, ost och marmelad. Idag är ju även dagen när jag ska klippa mitt hår. Alltså igår när vi var på Maxi, kaffet var slut. Alltså hela hyllan helt länsad. Trodde jag skulle börja gråta. Så köpte jag dessa, alltså den här Alpros chokladmjölk. Alltså den här är så god. Men sen så köpte jag även vanilj för att jag tänkte att den här kan jag ha till kaffet. Ikoniska teleskopet mascara från L'Oréal Paris utmanar gränserna för längd. Jag tog bara så här leggings idag. Jag brukar ha ett par byxor ovanpå. Men jag tänkte bara så här, jag pallar inte utan på mig två par byxor. Men jag skulle gjort det för att det var jävligt kallt. Det var faktiskt ett paket utanför dörren. Apotea, jag har köpt en sak som jag har sagt att jag har skulle köpa i ett halvår nu. Och det är universalpasta. Alltså jag trodde inte den här skulle vara så stor. Jag trodde det var en jätteliten burk. Jag bara fick den uppfattningen från bilden. Så här såg den ut. Okej, det var inte själva produkten som var så stor, utan det var svampen. Jag länkar den i beskrivningen om där jag kan hitta den. Jag har faktiskt planerat in en dag där jag ska städa, jag ska ta ut spisen, ugnen och städa bakom och städa hela och verkligen rengöra den ordentligt. Men inte än, jag skjuter på det precis som att jag skjuter på att jag ska rensa i avloppet. Nu ska jag klippa mitt hår, och när jag klipper mitt hår så tycker jag om att klippa håret när det är torrt, så som nu. Men nu är ju mitt hår, alltså det är en massa vågor i det, så att om jag klipper det så här så kommer det inte bli rakt. Så innan jag börjar klippa det så ska jag bara gå igenom hela håret med plattången. Tiden är kommen att klippa det här håret. Alltså jag vet inte riktigt hur kort jag ska klippa det. Men alltså det håret som är typ här. Inte detta under till för det är ändå ganska friskt. Men alltså det här ovanpå. Typ hit här. Det här är jätteslitet. Nu ser det mindre slitet ut för att jag gått över med plattången. Men annars, alltså det är väldigt slitet. Jag är ju på en liten hårresa. Jag håller ju på att låta min naturliga hårfärg växa ut. Det är lite svårt att se alltså var min utväxt går. För att färgen och färgade håret med är ganska lik min naturliga hårfärg. Men typ här. Ska se, här. Så allt det här är min naturliga hårfärg. Och sen typ den här biten här är min naturliga hårfärg. Färgat en gång med en toning. Och sen den här biten här är blekt några gånger. Och sen då färgat med den här toningen. Så att det ser lite ljusare ut här nere som ni säkert kan se. Men målet är ju att hela mitt hår ska bli min naturliga hårfärg. Och sen så vill jag ju gärna ha ett friskt hår. Alltså jag vill jättegärna ha långt hår. Alltså jag skulle vilja ha hår som går liksom ner under brösten. Det är liksom mitt mål. Min naturliga hårfärg och så långt. Det är målet jag har. Men alltså jag resonerar så här. Jag har hellre ett kort och friskt hår än ett långt och slitet hår. Jag vill ju ha långt hår när vi ska gifta oss. Så, och det kommer vara 2023. Så jag vill ju att håret ska hinna växa ut till en lång längd tills dess. Så därför tycker jag att det är bäst att bara göra den här stora klippningen nu. Så att det hinner växa ut. Mitt hår växer jättesnabbt. Alltså det kommer att gå 3 månader. Sen lovar jag att mitt hår är i samma längd igen. Det går verkligen jättesnabbt. Jag tänkte att jag så här. Jag visar er hur jag gör. Alltså det är faktiskt inte så jättesvårt att klippa sitt hår själv hemma. Jag har gjort det jättemånga gånger. Och visst alltså det ser ju inte lika bra ut som om man går till en duktig frisör. Men liksom jag har inte 700 kronor att lägga på en klippning just nu. Så jag delar upp det här håret här. Och så försöker jag göra en rak bena där bak. Nu säger jag inte vad jag gör där bak men förhoppningsvis är den rak. Ska jag kamma igenom håret. Jag tänker att jag delar upp det i 2. Så här. Kammar igenom det här bara. Så tänker jag att det här blir den första biten jag klipper. Om jag klipper. Åh gud. Kolla den där lilla råttsvansen. Gud. Men alltså som ni ser att det är massa så här kluvna toppar och sånt här. Det här är inte lönt att spara på. Om man säger så, jag ska ge det här till Sebbe. Han ska få en del av mig. Sebbe vill inte ha denna. Så har man liksom den att utgå ifrån liksom. Alltså jag hade tänkt göra en TikTok på detta. Men nu har jag ju redan klippt håret så. Jag försöker bara göra det lite rakt. Så ska vi ha samma längd på andra sidan. Och det är bättre att klippa för lite än för mycket. Som det var ju lite långt. Alltså det svåraste är ju typ att få det jämn långt på båda sidorna. Jag tror att jag kommer göra det i 3 sektioner. Och sen är det viktigt att typ försöka hålla huvudet i samma vinkel hela tiden när man klipper. För annars så kan det bli ojämnt på grund av det. Okej, jag tänker att jag bara gör så här en grov klippning rätt över här. Samma sak på denna sidan. Alltså jag ser typ ut som en liten flicka där. När jag går till år. Det ser lite ojämnt ut, men det är typ lika långt. Okej, okay, då tar jag den översta biten. Så gör jag en liten noggrannare bena. Nu ska jag bara försöka kolla så att det inte ser jätteojämnt ut. Här framifrån ser det ändå ganska bra ut. Här är lite hår som är lite för långt. Detta är det svåraste för att jag kan typ inte kolla där bak. Det kan jag inte se, och när jag kollar här blir det inte rakt för att jag står inte rakt. Jag var och kollade i spegeln i det andra badrummet. Jag tycker ändå det ser bra ut. Nu tänker jag bara att jag ska så här försöka fixa lite här framme. Alltså jag klippte ju lugg i somras. Jag vill inte ha lugg längre för att alltså det var snyggt, men jag tycker inte om att ha hår i ansiktet. Så den håller jag ju på att låta växa ut. Men jag tänker om jag ska försöka bara så här försöka klippa in den lite i själva frisyren. Jag vill inte direkt ta på längden på alltså själva luggen som jag redan har, för att jag får nästan precis bak den i en hästsvans. Men jag bara så här klipper lite av det här som är på sidan så att det typ inte är lika skarp kant. Alltså om ni vill klippa ert hår själv så finns det. Alltså det finns så himla många olika tutorials på YouTube som man kan kolla på. Det är ju så jag har lärt mig lite hur jag ska göra. Men sen liksom, alltså förvänta er inte att det blir perfekt. Alltså jag tycker det här ser helt okej ut. Men sen är det liksom, det är inte helt 100% rakt. Och sen för det mesta, alltså när jag stylar mitt hår så jag har ju oftast inte det liksom helt platt, utan antingen så har jag ju det naturligt och då är det ju lockigt, så då ser man det inte så tydligt. Alltså om det är lite ojämnt. Eller om jag stylar det så brukar jag ju oftast ha lite, alltså att topparna inte är helt raka. Så då tänker man liksom inte på det så mycket. Alltså jag tyckte ändå det här blev fint. Alltså den här längden, jag var lite rädd så här bara, åh, jag är så ful i kort hår, men jag tyckte ändå det här var ganska fint. Jag ska försöka städa upp allt hår här nu innan jag hoppar in i duschen, för jag ska hoppa in, tvätta håret och sen så tänker jag att vi stylar det tillsammans sen. Jag tänker att jag ska sminka mig lite. Jag tänker vi kan göra en liten sminkning tillsammans. Jag tänker att jag gör en liten annorlunda bas jämfört med vad jag brukar göra. Jag brukar ju alltid använda min Lumene CC Cream. Men vi kör Kajas foundation idag. Alltså jag tycker inte om den här, men jag ska ändå inte ut bland folk. Så jag behöver liksom inte bry mig så mycket. Men alltså den här ser hemsk ut på min hud. Och den håller jättedåligt. Alltså jag har inte testat jättemycket från Kaja. Men alltså det är liksom så här inget sminkmärke som jag tror aldrig jag kommer köpa någonting mer från Kaja. För att alltså det är inte särskilt hög kvalitet på produkterna. Och jag tycker de är alldeles för dyra. Och det är liksom, det är samma kvalitet på Kaja som det är på liksom massa billiga märken. Om vi ska vara helt ärliga, den enda anledningen till att Kajas produkter har priserna som de har, det är bara för att Bianca Ingrosso är inblandad. Så nej, det är liksom så här. Jag tror inte jag själv kommer köpa någonting mer därifrån. Jag tycker bara inte att det håller upp till kvaliteten som jag vill ha på mitt smink. I min beskrivning så har jag länkat min sminkrutin, min hårrutin och min hudvårdsrutin. Där jag har gjort djupgående videos där jag liksom förklarar allting, hur jag gör och varför jag gör vissa saker och sånt här. Så om ni liksom så här undrar djupgående vad jag gör, så kan ni ju alltid titta på de videoserna. Jag har hittat tillbaka sin gammal favorit, en rouge från Elf. Eller jag tror egentligen den heter Highlighter. Ja. Jag vet inte ens om den säljs mer. Jag ska se om jag kan hitta den. Men jag tycker om den här jättemycket. I färgen Peachy Cheeky. Det är en perfekt färg för mig. Och den har lite lyster till sig. Vilket jag tycker om. Mitt setting spray är slut. Så jag får använda att jag inte tycker om. Annars älskar jag ju MAC Fix Plus. Eller Elfs setting spray. Okej, vi alltså. Jag måste visa. Kolla. Alltså det ser inte bra ut. Do not recommend. No. Sa jag detta innan. Men jag kommer att försöka länka allting jag använder i beskrivningen. Så kan ni enkelt kolla där. Alltså jag har ju verkligen minskat ner på min sminksamling extremt mycket. Jag har gjort mig av med så himla mycket. Och jag har ju alltså minskat ner till de här produkterna som jag verkligen tycker om att använda. Och det är liksom de jag använder. Istället för att ha 2 miljoner olika saker. Om det är någonting som jag liksom så här verkligen använder alltid och som jag säger är bra, då tycker jag verkligen att det är skitbra. För alltså jag är extremt kräsen med mitt smink. Vill jag göra en rosa sminkning. Detta är en palett som jag tycker om väldigt mycket. Från Nabla. Cutie palette heter den. Nummer 2. Jag har köpt min på Beauty Bay. I alla fall. Ibland kan jag tycka det är ganska kul att bara så här experimentera lite. Jag gjorde ju det jättemycket förr. Nu så känner jag inte så här att jag har, alltså jag har inte så mycket tid. Så jag har inte tid att hålla på så mycket med smink. Alltså jag hade jättegärna velat hålla på mer med smink och typ ha fortsätta använda min smink YouTube och sådana här saker. Men alltså jag tycker det blir så jobbigt för att jag känner att det blir ett sånt här stort krav på att man typ hela tiden måste köpa de nyaste grejerna. För det är typ bara det folk är intresserade av. Och liksom jag tycker det blir sån här himla stor köphets. Alltså det här var kul att hålla på med, men jag tycker det är för mycket nackdelar till det. Och det är typ så här jättemycket också så till exempel om man säger jag tycker inte om den här produkten från Kaja. Och då blir man typ mordhotad. Så jag tycker liksom inte så här, det är inte en jätterolig så här community att vara i. Och typ alla vill att man ska vara ärlig med och ge ärliga recensioner. Och när man gör det och typ säger att vissa grejer är skit, så får man bara hat för att man typ är negativ. Och ja, jag vet inte, jag tycker bara det är lite konstigt. Och det gör att jag inte riktigt känner att jag vill hålla på med skönhet och sånt så jättemycket på YouTube. Där är ju en liten mörkbrun färg här. Den tänkte jag använda. Ska vi försöka att inte få den här i hela ansiktet. Sen så tänkte jag att jag skulle ta den här lite rosa orangea. Den ser så fin ut. Jag ska bara fixa fransar, ögonbryn och sen så, och läpparna. Sen så tänker jag att vi kanske kan börja fixa håret. Sminket är färdigt. Jag ska fixa håret. Jag ska först bara föna igenom det. Nu kommer katterna bli jättearga. För liksom kolla här. De ligger och sover. Hur ligger du, Siri? Hur ligger du? Hur ligger du? Ha? No. Nu är hela håret torrt i alla fall, så nu ska jag bara gå igenom det med plattågen och typ försöka göra lockar. Och jag använder min GHD-plattform. Jag ska typ försöka göra lockar, men jag vill inte göra så här jätte... Alltså vad ska man säga, typ runda. Jag vet inte, svårt att förklara. Alltså det går ju så snabbt att styla håret när det är så här hårt. En sak som är väldigt tråkigt, alltså nu när mitt hår är i bättre kvalitet, det är att alltså lockar håller inte mitt hår. Om jag lockar mitt hår nu kommer gå 2 sekunder, sen kommer håret inte vara lockigt mer. Okej, okay. Så typ luggen här framme tänker jag att jag bara försöker få lite bort från ansiktet. Alltså jag vet typ inte vad jag gör med den här plattången. Jag bara försöker få det att liksom bli lite som jag har typ tänkt mig. Jag ångrar mig verkligen, alltså sminkningen jag gjorde. Den var jätteful. Ska jag tvätta av den? Alltså som ni märker så har jag inte så här jättemycket att göra idag, eftersom jag har kunnat lägga så här mycket tid. Alltså sminkningen ser faktiskt bättre ut i verkligheten. Det blir typ så här konstiga skuggor med kameran. Vet ni vad jag gjorde? Jag gick faktiskt över med en så här baby wipe och tog bort den mörka ögonskuggan. Och så la jag foundation runt om, för alltså jag kände mig inte bekväm med den sminkningen. Blev inte detta fint? Jag tycker det blev jättefint. Och jag tror nog att alltså mitt hår kommer nog ändå se bra ut även fast jag inte har stylat det. För då blir det lite så här vågigt. Så jag tror nog att jag kommer trivas jättebra i den här frisyren. Alltså jag fick ändå bort de flesta av fläckarna. Alltså det är jättemycket sånt här som är så här verkligen inbränt. Och jag tror till och med alltså att det är... Alltså jag tror inte det går bort, för att det är typ så här som att det vita har försvunnit. Men alltså den rengjorde ändå bra, så att jag är faktiskt väldigt nöjd med mitt köp. Och det är skönt att ha lite mer så här aggressiv rengöring till spisen. För ibland så blir det inte så här så rent som jag ville att det skulle bli med... diskmedel. Jag ska göra en jätteenkel middag. Vi håller på att koka ris. Och sen så nu ska jag steka gulök och vitlök, och sen så ska vi ha i väggbitar, såna här kornbitar. Och sen så ska jag bara ha i mat, lite olika kryddor, curry, och sen så kommer det vara färdigt. Jag ska tvätta om mitt smink. Och jag tänkte att jag skulle spela in en TikTok när jag gör min hudvård. Jag vet inte om det blir en TikTok-video eller inte. Alltså jag försöker så här. Tycker om att göra TikTok, men alltså jag gör inte det. Jag tycker det är alltså jobbigt att få typ någonting bra, för att jag hatar hur man redigerar i appen. Och alltså nej. Jag trodde jag skulle tycka det var kul, men jag gör inte det. Jag blir bara frustrerad. Jag är så extremt trött nu, så jag ska faktiskt bara ligga i sängen och sen förhoppningsvis somna någon gång. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då!